Hejsan, David heter jag. Egentligen hade jag tänkt att Mikael skulle hålla en kort presentation av sin föreläsning, men jag försöker sammanfatta den väldigt kort här. Det är ju så att våra skogar i dagsläget har alldeles för mycket monokultur och lite av åkrar som man har planterat träd på, vilket skapar många problem som man märker extra mycket i och med det förändrade klimatet som vi har. Varma sommar stressar träden och bidrar till invasioner av barkborrar och stormar blåser ner träden. Under Alfrida på Åland så blåste under en natt 4 stycken års skördar av skogen. Så mycket som man tar ner på 1 år så kom ner under bara en natt. Vi behöver verkligen den här vackra skogen nu mer än någonsin. Inte bara för rekreation och för att gå runt och må bra i, utan för att bevara den biologiska mångfalden och för att binda allt den koldioxid som vi släpper upp när vi kör bilar och bygger hus i betong och konsumerar och lever. Lyssna på Mikael och läs på och lär om skogen och Lübeck-metoden som Mikael förespråkar. Lär er om klimatförändringarna och vad som står på spel och vad vi behöver ändra och ställa om för att ha en rimlig chans att kunna klara oss genom 100 år till här på planeten. Jag hoppas att många tittar på den här föreläsningen och funderar lite kring hur ni gör med er skog innan ni hugger ner den och planterar gran och tall. Det kommer ni att tjäna på och även djuren och människorna och alla vi här runt omkring. Vad roligt att vara här. Innan jag kommer att gå in på hur det kommer sig att jag arbetar med ekosystembaserat skogsbruk och vad det är, så tänkte jag gå in på lite grundläggande kring vad är kopplingen mellan skogsbruk, miljö och klimat och biologisk mångfald. Och han sa att jag kommer att föreläsa före fikan och sen fortsätta efteråt, vilket jag kommer att göra. Men efteråt så blir det både föreläsning och sen blir det tid för frågor också på slutet. Men är det någonting som jag säger under tiden som ni tycker verkar helt konstigt eller som ni inte förstår, så sträck gärna upp handen och fråga, för jag har som mål att ingen ska bara behöva tro det jag säger, utan jag vill kunna förklara så att var och en som vill har möjlighet att förstå, jaha, så här tänker han. Jag är väldigt nyfiken på er som är här, vem ni är. Jag skulle helst vilja höra så här 5 minuter från var och en av er. Men då skulle vi nog passera klockan 9 innan vi var färdiga. Men lite handuppräckning, så hur många här inne är skogsägare? Härligt, wow! Pratar 70%, 80%. Hur många är engagerade för miljö och klimat och omställningsfrågor? Wow, det är hälften minst. Hur många politiker, tjänstemän har vi här inne? Har vi också väldigt många. Några ekonomer? Några stycken, härligt. Då kommer vi till den stora knäckfrågan. Hur många här tycker om skogen? Bra. Det är jag säker på att vi ska få en trevlig kväll. Jag heter som sagt Mikael Karlsson och jag har alltid älskat skogen. Jag började jobba i skogen när jag var 15 år tillsammans med min farfar. Och då var det med att göra kalhyggen och plantera gran som är det brukliga i södra Sverige. I norr så planterar vi mest tall och i Sverige så är det mest gran. Så kalhyggen, markberedning, plantering, röjning, gallring och så vidare. Men då märkte jag ju snart att det som jag älskade med skogen, det försvann ju när vi gjorde ett kalhygge. Och sen när vi planterade gran
och den så småningom växte fram, ja men då blev det ju, det blev något annat. Särskilt på en bördig mark då du planterar gran, så efter 30 år så är det mest en brun matta med barr och inte så mycket annat än granar som växer på. Vilket kan vara väldigt intressant ur ett virkesperspektiv, men det är många andra värden som jag upplever försvinner, som inte får utrymme i den typen av skogsbruk. Så då ställde jag min farfar frågan, alltså, skulle det vara möjligt att bedriva skogsbruk på ett annat sätt? Liksom, är vi tvungna att hugga ner naturen och ersätta den med planteringar? Och så sa han det att kalhygge är det enda rationella och därmed lönsamma sättet att bedriva skogsbruk. Och det behöver du förstå. Punkt. Och där fanns inget utrymme för samtal. Vad svarar man på det när man är 15? Jag kan ju komma på en del saker så här i efterhand. Men där och då så var jag strategiskt nog ganska tyst. Det var nog klokt. För under alla år som farfar levde, han gick bort för några år sedan, skog det kunde vi inte prata, för kalhygge det är så man gör. Därför att det är bäst, därför att så har vi alltid gjort, och alltid det är då 70 år i Sverige ungefär. 100 år sedan började vi. Men den här frågan, den levde vidare i mig liksom. Skulle det vara möjligt att bedriva skogsbruk på ett annat sätt? Och för att göra en väldigt lång historia något kortare så ledde mig den frågeställningen till norra Tyskland i början på 2000-talet. Då jag blev inbjuden av Knut Sturm som idag är skogschef i Lübeck. Lübecks stad ligger i norra Tyskland och de har 4500 hektar skog. Och 1992 så ställde de om hela sitt skogsbruk från ett tidigare i huvudsak kalhyggesbruk till ett ekosystembaserat skogsbruk. Vad det är, det kommer ni att få en god uppfattning om innan den här kvällen är slut. Första dagen så tog han mig till en ungskog, en plantering, eller jag vet inte ens om det var planterat. Det var huller om buller och det var granar och det var björkar och ekar och tallar och det fanns ingen ordning. Det var inte röjt, det såg ut som fan. Så jag frågade honom, men här har ni inte röjt? Nej. Och allt står huller om buller, det här är fullt av skräp. Ja. Och så ställde mig frågan. Om du istället för att titta på allt som du inte tycker är hemma i den här situationen, tittar efter hur många träd ser du som har god förutsättning att bli framtida timmer? Hur många huvudstammar finns det här? Så såg jag där mitt i allt skräpet så stod de där fina träden med 1, 2, ibland 5 meters mellanrum. Men varken 2 eller 5 meter är ett stort avstånd när träden kommer att bli 30 meter höga som de blir i Lübeck. Till och med 40 meter på vissa områden. Och allt det här skräpet, ja men det är ju där naturen bor. Så där fick jag min första tankeställare. Okej, den här situationen den går att se på 2 olika sätt. Nästa dag så tog jag mig till en skog som var så vacker så är det nog den närmsta religiösa upplevelse jag har haft hittills i mitt liv. Det var ek, bok och lönnblandskog där de största träden var 70, 80 och till och med 1 meter grova. 40 meter höga. Och jag sa wow. Det här måste vara ett naturreservat. Nej, sa han. Det här är en produktionsskog. Okej, men lönsamheten kan inte vara god. Tvärtom, sa han. Det här är en av våra mest lönsamma bestånd. Men avverkningskostnaden måste vara skyhöga här inne. Ja. Men lönsamheten avgörs inte av hur mycket någonting kostar att utföra. Utan hur mycket som blir kvar när kostnaderna är betalda. Förstås. Så efter att ha varit några dagar och tittat på skogsbruksplaner och tittat på deras siffror så insåg jag att ja, men det är någonting som vi har glömt bort i vår tid. Det går att bedriva ett lönsamt skogsbruk på ett annat sätt. Så efter den resan så bestämde jag mig för att ja, men det är det här jag vill jobba med. Och det ledde så småningom också fram till att jag skrev boken här. Konsten att hugga träd och skogen kvar. Och som jag nämnde tidigare så den här frågan den är alldeles för viktig för att avgöras av huruvida man tror på mig eller om man lyssnar på någon annan. Utan det här handlar om ekonomi, ekologi, geologiska processer och de går att förstå om man bara tar sig tid att sätta in i dem. Så jag hoppas att belysa det här på ett sånt sätt så att det ska bli tydligt för er. Lika tydligt för er som det blev för mig på den resan och sen de följande 20 åren som jag har jobbat med det här. Men innan vi går in på Lübeck-modellen så vill jag titta på hur är kopplingen mellan skogsbruk och natur- och klimatfrågor. För det finns en viktig koppling. Och man kan säga så att
Fram tills idag så har vi människor i stor utsträckning tillgodosett våra behov genom att hugga ner naturen och ersätta det som vi för tillfället vill ha. Det är en skalelig modell som illustrerar all odlingsbar mark på jorden, vilket är 10,5 miljarder hektar. Av de 10,5 miljarder hektar som finns på jorden som är odlingsbara så består idag hälften av åker- och betesmark. 5 miljarder hektar. 4 miljarder hektar är det som av FN klassas som skog. Men för att det ska klassas av skog som FN så räcks det med ett visst antal träd som har en viss höjd eller förväntas att uppnå de kriterierna, vilket betyder att ett kalhygge räknas in i statistiken för skog. Och även de flesta planteringar räknas in i skog. Så på jordens yta, den odlingsbara ytan av 10,5 miljarder hektar, så består ungefär 0,7 miljarder hektar idag av mer eller mindre opåverkad naturskog. Så återigen FNs statistik, om vi tittar på för 6000 år sedan, då var 60% av jordens odlingsbara landyta täckt av urskog. Idag är det under 10%. Och det är det här som är den direkta kopplingen mellan biologisk mångfald och krisen för artutdöende på land. Att vi liksom har huggit ner naturskogar och ersatt med annat. Och gör vi det på tillräckligt stora områden så får det stora konsekvenser. Och det är ungefär där vi är idag. Är det siffror på hur global land use for food production? Det är de siffrorna som jag nämnde. En intressant detalj är att av odlings- och agriculture, av jordbruksmarken som är 5 miljarder hektar, 5,1, så används 77% för köttproduktion, kött och mjölk. Så en liten intressant detalj är att över 60% av alla proteiner och över 80% av alla kolhydrater kommer från bara 1 miljard hektar. Så merparten av alla näringsämnen som vi äter globalt kommer från 1 miljard hektar. Kött är fantastiskt, men vi får bara äta det i lagom omfattning. Det här är en artikel som publicerades i Times för några år sedan. Där de har räknat hur mycket vikt utgör idag däggdjuren på jorden. 96% av alla däggdjur på jorden idag utgörs av människor och boskap. Bara 4% av alla däggdjur är idag vilda djur. Så vi har bokstavligt talat tagit över jorden. När det kommer till fåglar så är idag 70% av alla fåglar, det är kycklingar och andra fjäderfän. 30% av alla fåglar viktmässigt då är vilda djur. Resiliens, en annan sak som har påverkats av det sättet vi har bedrivits fram till idag. Alltså resiliens betyder förmåga att stå emot och återhämta sig från störningar. Så om vi tittar på skog då, så fick vi i Sverige en ordentlig storm 2005 som hette Gudrun. Den blåste ner 75 miljoner kubikmeter på en natt. Det kom en rapport 2002, alltså innan Gudrun, som tittar på kan vi undvika stormskador. Och de här staplarna, de visar hur mycket virke som har blåst ner i Sverige sedan 1930-talet. Så om ni kan ana här så finns en viss trend. Det har blåst ner mer och mer virke i Sverige. Kan man undra sig, hur kommer det sig? Är det för att det har blåst mer? Kommer till det sen. På europeisk nivå så har stormskadorna ökat med 139% från 1971 fram till 2010. Det här är virkestravar från stormen Gudrun. Bränderna har på europeisk nivå ökat med 230% samma period. Och insektsutbrott, granbarkborr och så, har ökat med 600%. Angående storm så är det här en film på några sekunder som illustrerar det. En som råkar åka förbi precis i stormen där de har lämnat en fröträställning eller en skärmställning. När den här stormen hade dragit förbi så stod inte ett enda träd kvar.
Ja. Så då är frågan, hur kommer det sig? Gudrun blåste ner en årsavverkning i Sverige, 75 miljoner kubik. På Åland så hade ni en storm som hette Alfride. Den blåste ner 1 miljon kubik, men det motsvarar 4 årsavverkningar. Så sett till land så hade Alfride 4 gånger så stora skadeeffekter som stormen Gudrun hade i Sverige. Så hur kommer det sig? Varför blåser skogen ner? Vem ser felet? Här är en bild från Gete. Ja, sånt har ni sett mycket. Åter till Kristina Blennows kan man undvika stormskador. Och den här grafen är då fram till 2002, alltså innan Gudrun. Men det de tittade på när man analyserade stormfrekvensen som hade varit i Sverige sedan början av 1900-talet, så kom man fram till att det har inte blåst mer. Men om det inte har blåst mer, hur kommer det sig då att det har blåst ner så mycket mer virke? Vidare i den rapporten så är slutsatsen om tendensen att omfattande stormskador blivit vanligare inte beror på att det har blåst mer. Så får man söka förklaringen i skogens tillstånd. Efter stormen Gudrun så gjorde SLU en analys och tittade vilka skogar stod kvar och vilka hade blåst ner. Och texten kan ni hoppa över. Vi går dit. Det är mindre distraktion. De här linjerna, de visar 30 meter höga träd, 25 meter, 20 meter, 15 meter. Så 0 meter höga träd, då är det 0% risk för stormskador. Är träden 20 meter höga och det är 100% gran, då är risken ungefär 10-15%. Om träden tillåts växa till de är 30 meter höga, då är risken att drabbas av en stormskada med stormen Gudrun över 30% i ren granplantering. Om ni tittar i den här änden på kurvan, här nere, där det närmar sig noll, det är hur mycket skog som drabbades där det var ren lövblandskog. Och i södra Sverige så är lövblandskog det naturliga som dominerar på marken. Så man kan sammanfatta det här med att ju längre vi rör oss från naturen, desto mer vi manipulerar och förändrar, desto mindre motståndskraftig blir den. En forskare från universitetet i Prag som beskriver att hur vi de senaste 100 åren har planterat gran till förmån för att få till en stor tillväxt. Men träd har en sofistikerat försvarssystem mot granbarkborre, vilket dock fallerar när träden stressas, till exempel en torr sommar. Under de senaste 200 åren har gran i stor utsträckning blivit planterad på ohållbara marker. Jag ska komma in på vad ohållbart är i den här kontexten. Bättre tillväxt till kostnad av sämre försvarssystem. Homogena skogar, alltså granplantager i det här fallet, är extremt mottagliga för utbrott, utveckling av storskaliga granbarksborreangrepp. Och det finns egentligen ingenting vi kan göra för att stoppa dem. Så om vi tittar när det kommer till biologisk mångfald, när vi nu vet problemet och när vi kommer till skaderisk med stormskador och insektsutbrott, att skälet att vi nu har så stora stormskador och att vi har så stora utbrott av granbarkborre är att vi helt enkelt har förändrat för mycket. Vi har bytt ut naturliga skogar till planteringar som för all del kan växa väldigt bra så länge det inte blåser för mycket eller blir en för torr sommar som följer av granbarkborre, för att kollapsa det. Då vet vi att lösningen för att få tillbaka hållbara skogar är att röra oss åt vänster på den här skalan. Att ställa om skogsbruket så att den brukade skogen får chans att ha en sammansättning som är för platsen naturlig skog har. Jag pratar om begreppet PNV som står för potentiell naturlig vegetationstyp. Som helt enkelt betyder en för platsen naturlig skog. För en förplatsen naturlig skog, det är det nuvarande resultatet av årtusen, av årmiljoner, där tidens gång har vaskat fram den
trädslagsblandning och den växt- och den djurblandning som är mest lämpade på att ta tillvara en plats förutsättningar och samtidigt stå emot de störningsregimer som finns. Storma, torka, bränder. Så det naturen har arbetat fram genom årtusenden, det är ett beprövat system. Det vi nu har testat i 100 år, vilket är väldigt kort i ett naturligt perspektiv, har vi nu kvittot på att det är ett väldigt känsligt system. Det kommer en annan jätteintressant rapport som tittar på hur mycket mer kol kan vi lagra in i skogarna. För träd, de bokstavligt talat suger koldioxid ur atmosfären. När träden växer så samlar de in koldioxid och omvandlar det till syre. Kolet tar dem till träden och skickar ner rötterna till svampekosystemen. Så en kubikmeter virke motsvarar ett ton koldioxid. Och eftersom vi nu har huggit ner så mycket skog globalt sett de senaste flera hundra åren, så är möjligheten genom att låta skogen växa till sig, att låta skogen växa tillbaka, för möjlighet att lagra in över 20 miljarder ton koldioxidekvivalenter per år. Vilket motsvarar hälften av alla världens utsläpp av koldioxid. Så det finns en fantastisk möjlighet i att ställa om skogsbruket med att också möta den här klimatförändringen, växthuseffekten. Så det här är en bild som jag tänker mig att det mer kan se ut i framtiden. Där vi har ställt om skogsbruket så att skogen återigen får vara skog. Allt det där gröna motsvarar då det kolet som vi har samlat in från atmosfären som har fångats i träden. Och så får vi tyvärr lämna det fossilbaserade samhället bakom oss. Eller tyvärr, alltså det har ju många fördelar men det har ju visat sig att det har många nackdelar också. Nu närmar vi oss Lübeck-modellen. Men för att göra någon begripning i hela den här djungeln av ord, alltså hyggesfritt skogsbruk, vad är det? Hyggesfritt kontinuitetsskogsbruk, ekosystembaserat, ekoforestry, naturnära skogsbruk, kalhyggesbruk, trakthyggesbruk, naturkultur, luckhuggning, plockhuggning, blädning. Alltså det blir en djungel av ord som är väldigt svåra att relatera till. Och för att göra det enkelt så kan man kan placera alla skogsbruksmodeller på en skala utifrån hur mycket de förändrar naturen. Så om ni tar längst till vänster så har vi tar en granplantering på en åkermark. Det är liksom på en åkermark, nu vet jag inte vad som skulle växt här, men det är inte en granplantering som skulle växt naturligt. Jag skulle gissa att det är en ädellöv bland skog. Jag kan mer än gissa för jag kan visa bilder, jag har varit ute och fotat här. Så hyggesfritt skogsbruk, det säger bara att du inte hugger ner alla träd. Du kan bedriva ett hyggesfritt skogsbruk i en granplantering. Du kan hugga ner 80-90% och sen kan du markbreda och plantera granar där under. Det kan du kalla hyggesfritt skogsbruk. Och du kan bedriva hyggesfritt skogsbruk i en urskog som där längst till höger. Du kan hugga ner ett träd och köra ut det med häst och det är också hyggesfritt skogsbruk. Men ett hyggesfritt skogsbruk i urskogar ska vi inte hugga alls om vi har några kvar. Och ett hyggesfritt skogsbruk i en granplantering, ja men det bidrar inte så mycket till den biologiska mångfalden. Eller det förändrar inte så mycket. Så hyggesfritt skogsbruk är ett samlingsnamn som inte räcker för att utvärdera om det är bra eller dåligt för egentligen någonting. Varken ekonomi eller biologisk mångfald eller förmåga att stå emot stormar. Så det jag kommer att prata idag om är Lübeck-modellen. Och där har man som mål att den brukade skogen ska vara så lik en för platsen naturlig skog som möjligt. Helt enkelt därför att den står starkast, den kommer av sig själv och det är också där du har en rik biologisk mångfald. Så när man pratar och ska utvärdera skogsbruksmodeller och man ska välja skogsbruksmodell så behöver man mer titta på ja, men vad resulterar den i? Inte vad den heter eller vem som förespråkar den. Det spelar ingen roll vad jag säger eller vad någon annan säger utan hur blir resultatet? Och så får man bestämma sig vilka parametrar man ska mäta. Och i Lübeck-modellen så är själva kärnan i Lübeck-modellen som är ett ekosystembaserat skogsbruk är processskydd. Och det betyder att skogsbruket ska utformas så att skogens naturliga processer skyddas och värnas. Helt, lite förenklat, plockhuggning istället för kalhygge. Naturlig föryngring istället för plantering som förstahandsval. PMV,
potentiell naturlig vegetationstyp. Att man då jobbar med, mot en förplatsen naturlig skog som förebild. Och minimum interference. Som betyder att tillämpa försiktighetsprincipen. För vi människor har så lätt att tro att vi vet vad som är bäst. Vi vet att vi gör så här så uppnår vi det resultatet. Men naturen är så otroligt mycket mer komplex. Det var till exempel en skog i Lübeck där jag var och tittade på. Det var en tallplantering som de hade anlagt på 50-talet efter andra världskriget på en sandmark. Och så hade de gjort en inventering och tittat på hur skulle en naturlig skog sett ut på den här platsen. Då hade de kommit fram till att men naturlig skog här, det är en ek och bok och lönnblandskog. Så då, för att påskynda processen så gallrar man. För man vill ha mer ljus på marken och man vill att de träd som stod där skulle få bättre utrymme att växa. Ni vet, traditionell gallring för att få bättre timmer. Som tur var i det här området så hade man även ett referensområde. För de har gjort så att av sina 4500 hektar så har de tagit bort 10% till referensytor. Referensytor betyder i det här fallet att de gör ingenting alls. För de vill se hur utvecklar sig skogen när vi inte gör någonting alls. Så i den här tallplanteringen, där de i ena halvan hade gallrat, en ganska traditionell gallring, man hade tagit bort allt smått och som man tyckte var dåligt och sparat de bästa träden på ett lagom avstånd i syfte för att få bättre timmer men också för att få till en bättre föryngring från marken. Hur ser det då ut i det här området när det har gått 20 år som det har gjort idag? Givetvis växer det mer på marken där man har gallrat för det har kommit ner mer ljus. Men vad är det som växer? Jo, där växer buskar och gräs. Och inte så värst mycket träd. Träden kommer minst lika bra där inne där man inte har gallrat överhuvudtaget. Och hur har det gått då med tillväxten på de träden som man har lämnat kvar där man har gallrat jämfört med där man inte hade gallrat alls? Mäter man på de 100 största träden i det gallrade området jämfört med det ogallrade, då skiljer det 1,5 cm på 15 år, vilket är ganska marginell skillnad. Men höjdtillväxten hade avstannat på träden där man har gallrat, inte avstannat, man har inte utvecklats lika högt. Så i det ogallrade beståndet så var träden 1,5 meter högre. Så det betyder att alla mål som man hade satt upp för gallringen, att få bättre tillväxt på träden som står kvar, få bättre till föryngring och bättre kvalitet, ingenting hade uppnåtts. Och nettot från gallringsaktiviteten var nära noll. Så det är så viktigt att ha referensområden när man tittar hur blir det där vi inte gör någonting, där naturen får sköta sig själv. Så på den marken, med de förutsättningarna, då visade det sig att flest mål det nådde de genom att inte gallra. Det gäller inte på all mark och för alla träslag, men där gällde det under de förutsättningarna. Så hur ser då naturlig vegetationstyp ut? Hur ser en naturlig skog ut? Ja, det beror på var vi är någonstans, förstås. Den här bilden är tagen i ryska Karelen. Det är höjd med Östersund. Så flyger man rätt in över Finland tills man kommer till ryska gränsen. Passerar ryska gränsen, då ser det ut som här. Där är det en tall- och granblandskog med inslag av asp, björk och rönn. Här har inte skett något skogsbruk och inte varit någon brand på de senaste 100 åren. Det här är en mosse i Mellansverige. Där växer det björk och det kommer rönn underifrån. Lite hägg. Det här är västkusten på Sverige. Där är en bok- och ekblandskog med inslag av björk. Det här är från ett naturreservat uppe i Pellukielas. Det är väldigt långt upp i norr i Sverige. 10 mil söder om Gällivare. Här är de största träden över 500 år gamla. Och den största tallen jag gick på, den var 82 cm grov. Men den hade tagit 500 år. Bergsknalle. Så naturlig vegetation ser ut så här. Det har ni gott om här på Åland. Bergsknalle där det bara växer tall. För tall är det träslag som bäst klarar av verkligt torra och magra förutsättningar. Det blir inte så stora träd, men ja, det är förutsättningarna på den marken. Bra båtvirke. Precis.
Här är en skog utanför Växjö. Återigen västkusten, där är en grupp med askar som har föryngrats naturligt när en bok blåste ner, stormen 69. Det här är en bild från Halleberg i Vänersborg i Sverige. Och det intressanta med den här bilden är att man ser hur fort naturlig skogstyp förändras, nämligen i takt med näringsförutsättningarna. Så nere där vid åken, där är det ädlöv och lövträd. Där uppe på berget är det magert. Där är det tall med lite ek under och en del gran. Jag har ägnat en del tid de senaste dagarna om att åka omkring här på Åland. Det är väldigt vackert, roligt att vara här och fantastiskt mycket äpplen. Men det jag tänker på när jag åker genom landskapet är hur fort det skiftar. Man åker upp på en kulle och så är det jättekargt. Där det är bara berghällar med lite tall på, vitmossa. Och sen så kommer man ner i en svacka och så blir det bördig mark. Och där det allra bördigaste har man huggit bort skogen och gjort åker. Som jag har gjort i Sverige också. Det är det vanliga. Så den bästa marken på de flesta ställen det är åkermark idag. Det är inte skog. Här är ett alkärr i Sverige. Jag gissar att det ser liknande ut här. Där är så blött att al är det enda träslag som kan växa sig stort. Här hos er, nära Ramsholmen. Och där är en ren lövblandskog och ädellövblandskog. Här uppe vid högskolan. Där är tall. Så det jag ville visa med alla de här bilderna är egentligen bara att det ser olika ut. Det skiftar och det varierar. Och samtidigt så har vi förändrat i Sverige. Vi har huggit ner 80% av all skog i Sverige de senaste 100 åren. 82% av all skog i Sverige är idag gran och tall. 13% är björk. Och 7% är så kallat övrigt löv. Så vi har förändrat Sverige från blandskog till plantering av i huvudsak gran och tall och en del björk. Och den här bilden, den är till för att påminna oss om att det är om vi vill något annat än vad naturen vill som vi behöver anstränga oss. Det är en bild på ett gammalt stenhus där någon för, vad ska vi säga, 200-300 år sedan bestämde sig för att bygga ett hus. Högg bort skogen om den fanns och byggde sitt hus och la sitt tak. Men av något skäl så har huset blivit övergivet. Så småningom så rasade taket ner. Någon fågel släppte dit några frön eller någon blåste dit och sen kom träden. Så naturen jobbar dygnet runt, året runt mot det som är det för platsen naturliga. Det är om vi vill ha något annat som vi behöver anstränga oss. Och det kan finnas goda skäl att anstränga sig. Som till exempel att kunna sitta inne i ett hus. Det är väldigt långt ifrån naturen. Samtidigt är det väldigt skönt med ett hus. Det här med trädval. Vilket träd ska vi satsa på? Vilket träd är bäst? Ek. Tall. Björk. Asp. Ja, men vad? Ja. Det är 3-4 stycken det. Och det är möjligt att du har rätt. Men frågan är att om vi planterar ett träd idag. När kommer det att säljas? När är det riktigt fint virke? 50. 100 år. Ek kanske ännu längre. Det betyder att för att kunna välja rätt trädslag. Om vi med rätt menar. Du kan hälla ut vatten här på boken. Om vi med rätt trädslag, för vi pratar skogsbruk och skogsproduktion, då vill vi vill ha mycket pengar. Det är ju syftet med skogsbruk. Vi vill ha betalt för grejerna. Och då vill vi att när träden är stora så ska vi få så mycket som möjligt betalt för de träden vi har planterat, eller hur? Men det finns en rolig anekdot i Sverige. 1840 i Sverige så planterade Försvarsmakten ekar på Visingsö. För att tillgodose den framtida flottans behov av skeppsbyggnadsvirke. För givetvis ska Sverige kunna försvara sig även i framtiden, var tanken då 1840. Men sen tar det ju tid för träd att växa. Alltså när man planterade ekarna, ja men då var det segelbåtar. Det var ju sådana båtar, verkligt praktfulla slagskepp.
Men under tiden som det tog för ekarna att bli klara, som var ungefär 1990, ja, men då byggde vi flottan sina skepp av stål. Och så flög vi överljudsplan från hangarer, ja, kanske inte i Sverige, men globalt sett. Så det betyder att samhället förändras så oändligt mycket fortare än vad ett träd växer. Så det gör det med all respekt omöjligt, skulle jag säga, att avgöra idag vilket trädslag som kommer att betalas bäst i en framtid om 50 eller 100 år. Så om vi inte kan veta vilket trädslag som kommer att betalas bäst om 50 eller 100 år. Men vi kan däremot veta vilka trädslag som kommer naturligt och som står stadigast när det stormar. Och där vi har en rik biologisk mångfald och där vi uppfyller en rad andra kriterier. Ja, men då tänker i alla fall jag att det finns stora poänger med att satsa på en skog utifrån de lokala naturliga förutsättningarna. Helt enkelt därför att den kommer gratis och den står starkast. Plus att du har en rik och levande natur. Men då är frågan då, hur gör man? Hur kommer vi fram till hur en för platsen naturlig skog ser ut? Dels är det genom att titta, men det kan vara lite klurigt idag för vi har huggit ner så mycket. Ja, det är liksom rester man kan hitta av naturliga skogar idag. Både här och i Sverige och på många andra håll. Men man kan få ledtrådar. Till exempel från en sån här karta. Det här är en zonkarta över Norden. Där det tydligt visar att ju längre ner desto varmare är det förstås medeltemperaturen. Desto högre upp är det kallare. Och det är kombinationen av klimatet, vatten och näringsförutsättningarna på just den platsen där vi står. Som resulterar i hur en för platsen naturlig skog ser ut. Här ute i Ramsholmen. Då skulle jag säga att ja, men den där skogen den är väldigt nära en för platsen naturlig skog. Och där är en lövblandskog. Så då kan den vara bra, smart att ha som förebild om man vill jobba med ett ekosystembaserat skogsbruk. Och är det väldigt magert som på den här bilden, ja men där är faktiskt tall i princip det enda valet man har tillgång till. Utifrån de här parametrarna med näring och vatten och klimat så kan man konstruera en ekograf. Den här är för södra Sverige och det är möjligt att Finland är med där. Och Åland ser ut att vara med också. Nu vet inte jag om det är gran och bokblandskog som gäller på en bördig mark här på Åland. Men det spelar ingen roll om den här stämmer eller inte, för principen stämmer. Längst nere så är det väldigt blött. Och längst till vänster så är det näringsrikt. Och längst till vänster så är det näringsfattigt. Är det väldigt näringsrikt och väldigt blött, ja men då blir det ett alkärr. Är det näringsfattigt som är ute på en myr, ja men då blir det inte så mycket träd alls. Det blir lite låga tallar och några björkar. Är det väldigt magert och torrt som uppe till höger, ja men då är det en sån där impediment där växer tall. Och sen i mitten så har vi allt det andra. Och där får man då komma fram till, man får ta fram såna här mallar för att komma fram till okej, hur ser en naturlig skog ut på just den här marktypen på Åland? Och på den här marktypen så kanske ni kommer fram till 10 eller 15 olika naturliga skogstyper utifrån de lokala vatten- och näringsförutsättningarna. Nu har vi ju huggit ganska friskt de senaste 100 åren. Både i Sverige och här ni också. Så vad det handlar om är ju då att ta ut en ny riktning för skogsbruket utifrån där man befinner sig. Och den här lilla skissen är till för att illustrera alla teoretiska utgångslägen som finns i skogen. Längst här till vänster, det kallar jag plantage. Och med plantage så menar jag att det är träd som är planterade eller sådda, men som inte skulle vuxit på den platsen annars. Typiskt en granplantering på en väldigt bördig åkermark. Och där man har röjt bort så att alla träd är i en storlek och en ålder. Och där är man så att säga längst ifrån en för platsen naturlig skog. Så där handlar det om att successivt byta ut skogen till en naturlig blandskog. Snett upp och till höger där så det kallar jag plantering. Och med det så menar jag att ja, men träden är av en sort och en storlek i huvudsak. Men de är för platsen naturliga. Så om vi tar i Sverige eller i norra Finland. Där till exempel det finns mycket tallplanteringar. Och tall är för platsen naturligt träslag.
Men det onaturliga är att de är i huvudsak en storlek och en ålder. Så det handlar om då att gynna den strukturella och artmässiga sammansättningen. Och längst till höger så är det då en naturlig blandskog där man helt enkelt kan börja att skörda av tillväxten genom att plockhugga bland de största träden så att skogen hela tiden finns kvar. Så om man står med ett kalhygge, utifrån det jag har sagt nu, vad ska man göra då om man ens gör ett kalhygge? Men det kan ju bli ett kalhygge på grund av en storm till exempel. Vilket trädslag ska vi satsa på? Tall. Ja. Avvakta. Ja, varför ska du avvakta? Vad som dyker upp naturligt. Ja, invänta naturlig föryngring. Det kan man göra. På vissa marker så kommer det ganska fort. Och då visar det sig. Och på andra marker så kan gräs faktiskt ta över under ganska långa perioder. Så helst ska man undvika ett kalhygge, för det blir väldigt ofta och lätt gräs. Genom att göra en plockhuggning eller så att det blir mer begränsat med ljus som kommer ner, då kommer det lättare naturlig föryngring utan att gräset tar över. Så där får man hitta rätt avvägning. Sen vet jag inte hur betestrycket här är här på Åland, men så här ser det ut i Sverige på många håll, i södra Sverige. Det här är förgrunden, det är vad jag kallar en bonsai-ek. Det är ungefär en 15-årig ek som är 3 decimeter hög. Och så kan ni se här så är den flitigt beskuren av älg och rådjur som har ätit av den. Så i bakgrunden så är det ni ser ett gudrunhygge, så det blåste ner då 2005. Och sen så högg man upp allt som fanns där. Så sägs att det var rensat 2006. Den här bilden är tagen 2015. Så 9 år senare så hade det blivit en ren björkskog där bakom. Men det naturliga på den platsen är inte en ren björkskog, utan där skulle varit ek, rönn, lönn, bok. Men det är så högt betestryck i Sverige, så när det blir ett kalhygge som blir som ett dukat smörgåsbord för det vilda, så kommer de dit och äter bokstavligt talat upp allt som är gott. Och träden, djuren har en meny, en delikatesslista. Högst upp på menyn så står det men ek, rönn, sälg, asp, äpple om det finns, bok, helt klart. Längst ner står björk. Den är bäsk, ni kan gärna testa till våren. Ja, den är bäsk. Så det blir bara bäsk, det blir bara björk kvar. Bara ett par hundra meter vid sidan om så finns den här lilla luckan i Växjö. Och i den luckan, den är ungefär en trädlängd stor. Det är en ek som jag står och håller i. Och resten är en blandning av olika lövträd som kommer. Så när träden kommer upp i små grupper som föryngring, då blir inte det lika attraktivt för det vilda att beta. Det är ungefär som när vi plockar svamp. Hittar man en trattkantarell eller 2-3, då är det nästan inte som man böjer sig ner. Utan man vill ha 100 eller 500. Djuren är likadana. Hittar de en liten klunga, det lockar inte till sig mycket djur. Men har du flera hektar med föryngring, ja men det blir som att gå till stormarknaden. Det är klart man är där. Och så slipper vi dessutom vargar, för det hörde jag, det har ni inga här. Och det är en fördel om man är rådjur. Eller älg. Vad sa du? Brövargar. Brölvargar. Jaha. Ja, men de äter inte trä, va? De äter mat. De äter mat. Ja, så det om naturlig föryngring. Orkar ni med lite till innan fikat? Ja. Går vi in på gallring. Min farfar förklarade mycket noga för mig hur man skulle gallra. Man ska ta bort de där träden som aldrig blir någonting, och det ska vara de fina träden ska vara kvar. Ordning och reda i skogen. Och så är det så här lite en retorisk fråga. De där träden som är undertryckta, som är ganska små och som aldrig blir något. Hur mycket hindrar de tillväxten av de stora träden? Nästan ingenting alls. Alltså är de små och nästan inte växer, då kan vi utgå från att de inte tar någon näring. Så många av de röjningar och gallringar som görs, de är mer förberedande åtgärder inför kommande slutavverkning. För när du gör en slutavverkning, då vill du helst att alla träd ska vara lika stora och stå på samma avstånd och färdighuggen är vid ett och samma tillfälle. Så gallringar görs, är idag
ofta utformade för att förbereda inför ett kalhygge, inte för att optimera tillväxten på träden. Återigen till Lübeck, där finns så många intressanta exempel. Det här är ett litet lönnbestånd, det kanske är 40x40 meter stort. Och här har de tagit upp ett litet kalhygge, ja, som var 40x40 meter, som blev efter att de hade fällt några större träd. Och sen kom det en sån här massiv föryngring av lönn. Och de har inte gjort någonting. De har inte röjt och de har inte gallrat. Och då kan man fråga sig, varför har de inte röjt och varför har de inte gallrat? Jo, därför att de har kommit dit var sjunde år och tittat. De träden som är våra målträd, växer de bra? Ja. Och de förstår inte varför, hur de kan växa så här bra. Men alltså, vad är den skogen? Det är den lilla skogsdungen, det är nästan magiskt. Då har du lönnar som är ungefär 25 cm grova. Och så har du bara en liten lövruska där uppe. Så som alla jägmästare och som kan skog så säga att det här blir aldrig någonting. Men de växer på utav bara hejsan. Så de fortsätter där med att inte göra någonting alls. Och så får vi se om de kommer att gallra någon gång. Men andra skäl att gallra är att utveckla. Man tittar. Med trakthyggesbruk då bedriver man skogsbruk över ett område och så har man en mall. Ja, men här ska det vara så många träd på det avståndet och resten ska bort, så man har en mall. Med Lübeck-modellen så tittar du istället på gruppvis. Du tittar på träden gruppvis och tittar på vilka träd står här. Vilket träd är störst? Ser det bra ut? Har det bra kvalitet? Ja, men då får situationen vara så. Men om det största trädet till exempel, vi är i en granplantering och det naturliga där skulle varit en lövblandskog, så kanske det står ett lövträd vid sidan som har förutsättningar att klara sig. Ja, men då, så man gallrar mer för att utveckla beståndets struktur och sammansättning och artsammansättningen. För oftast de träden som är dominerande, som är stora, de har ofta de förutsättningar de behöver för att fortsätta växa. Jag ska titta mer på det vidare. Måldiameter, precis, äntligen. När ska vi hugga ner ett träd? När är ett träd moget att huggas? Om vi har skogsbruk som mål. Hur stort ska det vara? Om vi pratar om en tall. Det största. Det största, men hur stort? Alltså vi bestämmer, det är ju vi som bestämmer när vi hugger. Hur stort ska vi låta det bli? I centimeter? 20, 30, 40? Till det duger till tysk mindre. Hur stort är det? Hur grovt är det? Plus 25, det var en siffra. Ja. Så stort som vi behöver. Så stort som vi behöver. Okej, okay. Vem behöver? Vem är vi? Ja, det är väl den som har den ekonomiska makten då. Den som har den ekonomiska makten, ja då blir det ganska tidigt. För vi vill inte vänta på att träden ska bli så stora. Vi vill göra en miljöservett då. Precis, miljöservett är väldigt bra. Och det behöver inte tallarna vara så stora för att duga till. Inom Lübeck-modellen så pratar de om måldiameter som är en kombination av ekonomiskt och miljömått. Därför att träden har olika funktioner i ekosystemet beroende på hur stora de är. Om du tittar på insekter, och fåglar och lavar, då vill de ha verkligt grova träd och gärna döda grenar uppe i kronan. Så en tall som är 70 år, det är rena ungdomen. En tall kan bli 200 år, 400 år. Äldsta tallen i Sverige är 750 år som man har mätt. Så lite förenklat, om vi säger att vi människor ofta kan bli 75 år, lite tur äldre. Men det betyder att en tall kan bli 10 gånger så gammal som vi människor. Så det betyder att om vi kalhugger tallar som är 70-åringar, det betyder att pensionera 7-åringar. Så för att ekosystemet ska fungera så behöver vi tillåta träden att nå sin fulla potential. Och vissa träd behöver lämnas för evigt att stå och dö och bilda dödved. Men det betyder de ska bli så stora som möjligt. Men de får samtidigt inte bli så stora att de börjar bli röta i dem. Så då får man mäta och se när börjar träden överlag bli så stora att sannolikheten för röta är för hög. Och de siffrorna de har kommit fram till i Lübeck är för tall 65 cm. Så 65 cm är måldiameter för tall.
För gran har de 45 cm, för björk och ask så är det runt 50-60 cm, ek är 80 cm, bok är 70 cm. Och vad är det som händer när vi hugger ner stora träd istället för ett små träd? Jo, det blir mycket högre timmerandel. Så timmerandelen i Lübeck, det är 80%. Att jämföra med när du håller på med trakthyggesbruk. Alltså gör du ett kalhygge så får du ungefär 80% timmer om det är en bra skog som du kalhugger. Men när du gör en gallring, då får du merparten massaved. Så sett över en omloppstid så blir massavedsandelen 50%. 50-50 massavedtimmer. Så genom att låta träden bli större så får vi mer timmer. Och det här med skogsmaskiner och manuell avverkning. Jag gissar att här på Åland som i Sverige så sker den flesta avverkning med skogsmaskiner. Och de är väldigt effektiva. Särskilt när träden är så där 25-35 cm. Då kan du inte slå en skogsmaskin med ett motorsåg. Men när träden passerar 45 cm. Då är avverkningskostnaden att hugga manuellt med motorsåg ungefär samma som att hugga med skördare. Och sen när de blir ännu större, ett träd som är 70-80 cm, de flesta skördare kan inte hantera ett sånt träd. Så ju större träden blir, desto mer ekonomiskt fördelaktigt blir det att hugga med motorsåg istället för skogsmaskiner. Vilket leder till fler jobb i skogen, mer timmer och mer virkeskvalitet. Det här är en bild från Norrlands inland i början på 1900-talet. Om ni ser den där mannen där nere så ser han väldigt liten ut i förhållande till tallen. Så även i norra Sverige, vilket även betyder norra Finland, så kan vi ha så här mäktiga skogar. Men det tar 300-400 år. Och andra skäl att låta träden bli stora, det är att vi vill ha pengar, vi vill ha timmer, vi vill ha kubikmeter av kvalitet. Och titta på den här skalan, det är en tall utanför Karlstad, Hällefors. Den är 55 cm grov och den är 15,6 meter hög. Det är inte så högt, det är en ganska mager mark. Det här är ett borrprov som jag har tagit. Och om man tittar på det borrprovet så har träden växt nästan lika mycket varje år. Det är ungefär 103 år där jag har slutat borra. Det här är en liten graf som jag har gjort som visar korrelationen, alltså sambandet mellan diameterutveckling och höjd. Och många säger att ja, träd slutar växa när de blir gamla. Ja, de slutar växa på höjden, men inte på bredden. Och det är bredden som ger volymen. Så en tall som har den här höjden, när den är ungefär 30 cm grov, då är det en halv kubikmeter virke i det trädet. Om vi låter den växa till den dubbla volymen, nej, till den dubbla diametern, alltså 60 cm, då är volymen mer än fyrdubblad. Då är det 2,5 kubikmeter i ett träd. Så du har nära 5 gånger så mycket volym i ett träd som bara har dubbla diametern. Och ju högre träden är, desto högre blir effekten. Det här är en tall i Jönköping. Den är 59-60 cm i DBH. Den är en kubikmeter redan när den är 3 decimeter grov, därför att den är högre. 6 decimeter grov, då är den 5 kubikmeter. Och om den får nå 80 cm grovlek, då är den nära 10 kubikmeter i ett enda träd. Och som tur jag hade så träffade jag på det här fantastiska trädet på Finström här på Åland. Det är jag som står där. Jag ser ut ungefär som en liten myra. Och det här är min storlek. Och den här bilden. Ja, ni ser. Så pass stor var tallen. Och det var den här storleken på tallar som Sverige blev rikt på under 1800-talet att exportera. Så vi högg och högg och exportera och vi hade en blomstrande sågverksindustri. Fram till 1930. Då kom sågverkskraschen i Sverige. För de stora träden i Sverige var bokstavligt talat slut. Så då hade vi kunnat göra ett vägskäl. Vi hade kunnat konstatera då 1930 i Sverige. Okej, nu har vi huggt så mycket så alla stora träd är slut. Vi vet i Norrlands inland så tar det flera hundra år för träden blir stora. Ja, vi får nog ta vårt ansvar och ta det lugnt nu några hundra år för skogen att låta återhämta sig.
Men det gjorde vi inte, utan vi slog istället in på pappersproduktion i Sverige. Så första pappersbruket i Sverige som tillverkade papper med enbart trä som råvara var 1870. 1913 hade vi 1 miljon ton pappersmassa årsproduktion. 2013 hade vi 10 miljoner ton pappersmassa årsproduktion till ett värde av 100 miljoner kronor. Alltså 10 miljarder euro. Så vi har gått över från en timmernation. När det tog slut så gick vi över till en pappersnation. Och läser man Skogsstyrelsens rapport som heter Skoglig konsekvensanalys 2015 och tittar in i framtiden, så kommer enligt Skogsstyrelsen den svenska skogen att i genomsnitt vara 30 år om 100 år. Det kommer 30-åriga gran- och tallplantager. Så vi liksom spinner hjulet fortare och fortare, kommer längre och längre ifrån skog. Så träd tar tid att växa. Det är bara så det är. Nu kan man förledas att tro att träd blir bara så här stora om de får stå så här fritt som den här tallen gör. Men träd är långt mer fascinerande än så. Det är borrkärna där. De mörka, det är årsringarna där. Ni kan säga att tillväxten är ganska jämn på det trädet. Det trädet som jag har borrat, det är det som står i mitten där de står. Så det är liksom en väldigt tät klunga med tallar. Och trots det så har trädet bara fortsatt att ha en linjär tillväxt på bredden. Så träd som har en bra position och som är friska och som hör hemma på marken, de bara fortsätter växa och växa och växa och växa. Och därmed producera volym. Så här tätt ser det ut när man tittar upp bland kronorna. Kom en forskningsrapport för några år sedan som tittade på just det, som konstaterade att man mätt träd över jordens alla kontinenter. Och nästan oavsett art och oavsett förutsättningar så växer träd fortare och fortare ju större de blir. Alltså fortare när vi mäter kubikmeter. Ja, och nu har klockan blivit 7:30. Jag tror vi ska pausa där innan vi går in på ekonomi och Anna. Ja, så tar vi ekonomi sen och frågor. Det gör vi. Tack. Lönsamhet. Är du lönsam, lille vän? Jag älskar matematik och lönsamhet. Och för att liksom verkligen gå till grunden kring det här med ekonomi och skogsbruk så skulle det behövas ungefär en halvdag bara för att titta på ekonomin. Så jag ska försöka göra en liten summary av det hela så att det ändå blir begripligt. Hoppas jag. När man pratar om lönsamhet så är det första man behöver fråga sig är lönsamhet för vem? Det bör man definiera. Som till exempel stormen Gudrun. Eller stormen Alfride. Var det lönsamt att det stormade? Nej. Nej, har du en uppfattning där? Stopp för bilförarna i alla fall. För bilförarna? Ja, det kan det vara. Det blir mycket jobb för de som körde med bil. Och om vi tar siffrorna för Gudrun i Sverige då, som jag gissar, påminner om det hela, då gick virkespriserna ner med 30% efter stormen. Det är inte bra för lönsamheten. Och om man är den som säljer virke. Men vad är det som händer varje år efter jul? Vi har något som kallas mellandagsrea i Sverige. Jag vet inte, har ni det här också? Ja. Då är 30%, ja men det är ju jättebra, det går ner. Det betyder att stormen Gudrun, det blev en realisation av virke. Så för skogsindustrin så blir det en prissänkning på 30%. För det är inte så att ni har sett att planken har gått ner med 30% i pris. Eller servetten har gått ner med 30%. Det är mitt alarm som ringer. Som säger att jag ska sluta ha paus. Så vad som är lönsamt. Då måste man definiera. För vem är det lönsamt? Och jag tänker göra det enkelt. Jag tänker bara prata om lönsamhet för skogsägare. Och sen också ur ett samhällsperspektiv. Och om man förenklat tittar på den här bilden så kan man säga att
som Lybeck-modellen har som mål att den brukade skogen ska vara så lik för platsen naturlig skog som möjligt, där man skördar tillväxten bland de stora träden på ett sådant sätt så att skogen hela tiden finns kvar. Det leder till att du får 80% timmer och 20% massaved istället för 50-50 som du då har när du har ett trakthyggesbruk. För det trakthyggesbruket är den här röda linjen och där har du en början, då har du en kostnad, du planterar. Sen gallrar du, när du gallrar så blir det mest massaved och jag tror att nettot från en gallring, det är inte så värst mycket här heller, va? Nej. Så vi kan säga plus minus noll. Så pengarna kommer i slutändan när du gör kalhygget. Så med Lybeck-modellen så får du mer timmer från skogen. Du får hela tiden ha skogen kvar. Och du har en högre biologisk mångfald. Du har större kollager, vilket är bra ur ett samhällsperspektiv. Så det finns många fördelar. Men om vi då tittar på, nu ska vi ta och rita här. Ska jag också stå så jag inte döljer tavlan. Om vi tittar här på trakthyggesbruk. Då har du en början här borta. Så är det kanske markberedare eller så planterar man. Sen så småningom så röjer man kanske. Så gallrar du någonstans här borta. Och här borta så hugger du ner. Om man räknar på det här rent lönsamhetsinvesteringsmässigt så jag tror att att anlägga en plantering här kan det ligga runt 1500 euro per hektar. Kan det vara något sånt? Där omkring. Ungefär. Ja, jag får några nickar. I Sverige så ligger det på ungefär 2000 euro i södra Sverige med plantering, markberedning och sen en röjning på det. Och sen om du då räknar på hur lång tid det tar. När jag pratade med någon från Åland så sa de att man har huggat ner ungefär efter 75 år är vad man kan beräkna. Om du då räknar ränta på den här investeringen i 75 år. Om du tar en 3% i ränta i 75 år, då kommer du till att räntekostnaden, det blir ungefär 13 750 euro för att plantera ett hektar gran. Så ränta på ränta. Om vi säger att den här planteringen, när du kalhugger så är det 300 kubikmeter och du får 45 euro per kubik i rotnetto. Alltså efter att avverknings- och utkörningskostnaderna är betalda. Då blir det ungefär plus 13 500 euro. Det betyder att du går back 250 euro per hektar. Och om jag gör den här uppställningen för och sitter jägmästare i publiken i Sverige så säger de nej, nej, nej. Så här kan du inte räkna. Planteringen är ingen investering, det är en avverkningskostnad. Då säger jag att ja, du kan kalla det vad du vill. Men det är pengar som du får betala ut. Och som du hade kunnat använda till något annat. Till exempel betala av lånen på din gård eller investera på börsen om du tror på den eller någon annanstans. Så visst är planteringen en investeringskostnad. Så då ser man att ja, räknar man på det här sättet så ger det en ränta på strax under 3%. Då blir det plus minus noll på 75 år. Om du istället hade börjat med, du hade fått naturlig föryngring här borta. Och den kommer gratis på de markerna den gör det. Då har du noll euro i kostnad, vilket förstås blir noll euro här efter 75 år också. Men då har du satt in de pengarna på, vi säger på börsen och vi säger att börsen har utvecklats med 3%, vilket är väldigt lågt. Ja, men då har du gått de 1500 och då har blivit plus 13 750 euro. Till det så kommer värdet av den naturligt föryngrade skogen. Och vad den är, det kan vi inte veta i framtiden. Men den har ett plusvärde. Så rent ekonomiskt, lönsamhetsmässigt, så är det tvivelsutan mest ekonomiskt att satsa på naturlig föryngring. Där det kommer. Det här är lite teoretiska resonemang, men de är viktiga. Och särskilt också när vi nu vet att planteringar som vi gör med gran, de är högrisk att blåsa ner när det stormar. Och de är dessutom som smörgåsbord för granbarkborren. Så att investera i en granplantering, det är nog något av det sämsta man kan göra rent ekonomiskt. Om man är skogsägare. Vad ska man plantera istället för gran? Naturlig föryngring.
sen vad det är. Men vi ska komma till det kluriga. För den svåra biten då, vi säger vi har Lübeck-modellen, så har vi uppväxtträd över hela fastigheten när vi kan skörda av tillväxten bland de stora träden. Så får vi mycket timmer. Men problemet är att idag så är vi ju här. Vi har liksom den här linjen. Vi har liksom en jämn fördelning, eller ja, jämn och jämn. Men vi har stora ytor med kalområden som efter stormen Alfride. Vi har områden med ungskog och sen har vi uppväxta plantager. Så när man tittar på lönsamhet så får man också titta på kassaflöde. Och hur ser kassaflödet ut när man ställer om från trakthyggesbruk till ett ekosystembaserat skogsbruk? Och då säger jag att ja, men det blir mycket bättre. Men det är ju sen när vi har skog överallt. Idag när vi bara har vissa skogar där vi kan plockhugga i, då betyder det att ja, men om vi bara hugger var tionde trä här istället för att göra ett kalhygge, ja, men då får vi bara 10% av pengarna förstås. För då hugger bara var tionde trä. Och det kommer att ta tid innan skogen har växt till sig. Så vi pratar kanske 50 år innan du kan få lika mycket pengar som skogsägare från ett ekosystembaserat skogsbruk genom att plockhugga, som du får genom att göra kalhyggen, helt enkelt därför att det tar tid att bygga upp virkesförrådet. Och här finns en möjlighet för politiken att gå in. För vi människor, vi är aktiva ganska korta perioder. Är det någon som är yrkesverksam i 50 år, då är det länge. Ja? Jag tänkte på det. Du säger att det tar 50 år, men under de här 50 åren så växer ju träder också. Ja. Om du väntar med att avverka så får du också mer pengar. Det är inte bara det att du behöver vänta för att det ska växa upp. Du får ju mer om du väntar. Ja. Istället för kalhuggarna när de är 70 år. Väntar för att du är 100 år så väntar 30 år. Mm. Då får du också mer avkastning. Då har du vuxit till sig mer. Ja, det är ett plusvärde. Men har du ett 70-årigt granplantage så vet jag inte om det går att vänta i 30 år. För då är risken jättehög för att drabbas av att de har blåst ner. Så det vi har framför oss nu, det är liksom en omställningsutmaning. Hur ska vi få till en fungerande omställning? Men eftersom en av de stora sakerna på den politiska agendan idag är klimatkrisen. Och att låta skogen växa till sig, bokstavligt talat, är ett av de snabbaste sätten att lagra in mer kol i ekosystemen. Det och tillsammans med att sluta elda olja. Så om skogsägare kunde få betalt för den ekosystemen, alltså den kolen som lagras in i träden, då skulle skogsägare idag kunna få mer pengar från skogen genom att ställa om den än vad man får genom att fortsätta med ett kalhyggesbruk. Är ni med på den? Menar du att landskap eller staten ska gå in där då när man ska lägga om det där och man får gården mer samlat i sin skog? Jag menar att det skulle vara ett sätt att motivera skogsägare att ställa om skogsbruket, att låta bli kalhyggen och ställa om till ett ekosystembaserat skogsbruk, att skogsägare skulle få betalt, ja. Men det är ju en baksida på det då. Då höjer ju skatten då till alla som ska betala skatt för det där. Ja, det finns nog få lösningar som blir bara fördelar för alla. Någonstans så behöver det betalas. Så jag vet inte, i Sverige så har vi en koldioxidskatt som är på 1 krona och 20 öre per kilo koldioxid. Och om vi omsätter det till kubikmeter så blir det 1200 kronor per kubikmeter. Och om skogsägare, låt oss säga, skulle få 500 kronor kubikmetern, det skulle vara mer lönsamt att låta skogen växa till sig. Så vi behöver liksom hitta helhetsgrepp som gör det möjligt att både ställa om skogsbruket och sen också bedriva ett sånt här skogsbruk. För strax, idag så är det lagligt att göra kalhyggen trots att vi vet hur dåligt det är för den biologiska mångfalden och hur negativt det är till exempel för näringsläckaget till haven. Så vi behöver liksom nya ramar för skogsbruket, men också en omställning som gör det möjligt rent ekonomiskt för skogsägare. Och så att när man gör ett kalhygge så släpper skogen ut mycket koldioxid, eller kalhygget släpper ut mycket koldioxid de första 10 åren efter att kalhygget är gjort. Och det är sant,
Fast det är lite mer komplext än så. Det sker alltid, skogen släpper alltid ut koldioxid i takt med att ekosystemprocesserna, träden förmultnar, barken multnar. Men när skogen finns där så binder den också in koldioxid. Så när du har en levande skog som växer, då blir summa summarum att det sker en inbindning av koldioxid. Men när du hugger ner skogen, då har du tagit bort alla växter som lagrar in koldioxid. Och det är bara de nedbrytande funktionerna som finns kvar. Så det är det som gör att ett kalhygge släpper ut koldioxid. För att det finns ingenting som rötterna dör på ett kalhygge. Ja. Halva Sveriges näringsläckage till Östersjön kommer från skogsbruket. Så det finns flera regioner i Sverige där skogsbruket släpper ut mer näringsämnen i sjöar och vattendrag än vad de lokala reningsverken gör. För att när det kommer regn i en skog, ja, men då dels bromsas det upp av träden så det rinner långsammare. Träden tar upp näring och det binder och håller marken på plats. När du gör ett kalhygge så rinner regnet fort och det spolar med sig näringsämnen som åker ut i vattendragen ut i sjöarna. Så kalhyggen bidrar kraftigt till näringsläckaget och övergödningen av Östersjön. Så det finns väldigt många skäl att avstå kalhyggen. Jo, jag pratar om att det är naturligtvis väldigt värdefullt att kunna binda koldioxid eftersom det utsläppen då bidrar till den här drastiska klimatförändringen som vi är inne i. Men man pratar ju mer tycker jag nu om att använda veden, skogen för andra ändamål som inte bara att använda det som trädvara traditionellt, utan man ska använda det för att göra bränslen och göra fibrer och göra kanske mat och allt möjligt. Det finns väldigt många exempel på användningar av ved. Ja, tack. Ja, det blir en konkurrens. Och jag tycker om de stora bilderna och de stora perspektiven. Och om vi tittar på det, så vi närmar oss 8 miljarder människor på jorden. Det finns 4 miljarder hektar av det som FN klassar som skog. Det betyder att vi har ett halvt hektar per person på jorden. Vilket är ungefär en fotbollsplan. Och där ska reservat finnas och det ska finnas produktionsskog och gud vet allt. Så att vi har ett fotbollsplan per person. Och när de som pratar om att vi ska ta bioenergi från skogen. Så ja, det kan vara intressant fast ur ett väldigt litet perspektiv. Och om vi skulle ersätta all fossil användning idag, all kol, olja och bensin från skogen, då skulle den samlade avverkningen globalt räcka i ungefär 3 dagar på ett år. Sen är den slut. Skulle vi börja hugga ner alla träden så skulle det vara ett kalhygge på jorden om ungefär 10-15 år. Då skulle all skog vara borta. Så lösningen på energikrisen finns inte i skogen. Det finns inte tillräckligt mycket skog. Som jag nämnde det här med alger innan till exempel. Vi behöver titta på andra lösningar. Som odling av makroalger. När vi odlar alger. Om vi skulle börja odla alger i Östersjön i den omfattningen som det är möjligt. Då sänker algerna. De tar upp näringsämnen från Östersjön. Så vi minskar övergödningen. De minskar försurningen. Så det är en lång rad positiva effekter. Och den globala potentialen av algodling är 5 gånger världens energianvändning. Så vi behöver titta på andra områden för att tillgodose våra behov. Och sen är det också så att vi behöver rätta munnen efter matsäcken. Fram tills idag så har vi tillgodosett våra behov genom att hugga mer och mer, borra mer och mer och pumpa upp mer och mer olja och gas. Och så nu har vi märkt då att efter 200 år av fossilanvändning att oj då, det fick lite dåliga konsekvenser. Så vi behöver hitta andra lösningar och fram tills vi har hittat dem så behöver vi konsumera lite mindre. Så nästa gång jag spiller ut vatten så hade det varit mycket bättre att använda en tygtrasa som går att tvätta än några så kallat ekoservetter. Jag skulle inte kalla dem ekoservetter bara för att de går att kompostera. Men det säljer väl. Så vi har liksom utmaningar framför oss. Och den som säger att ja, gör vi så här så blir allting jättebra. Då tro inte på personen. Alternativt fråga, hur menar du? Och så få en beskrivning. För
Och om vi går tillbaka till skogen så är skogsbruk ett sätt som går att göra hand i hand med naturen så att vi både kan få virke och få en rik biologisk mångfald och få skogen som ett kollager. Men vi kan inte hugga lika mycket som vi gör idag. I alla fall inte till skogen har vuxit till sig. Och det är bara ett surt äpple att bita i. Och det är ett resultat av att vi har huggit för mycket de senaste 100 åren. Och det är bara så det är. Ja. Jo, det måste ju uppenbarligen finnas fördelar med kalhuggen eftersom det fortfarande är tillåtet. Kan du berätta varför? Ja, det finns flera fördelar med kalhuggen. De är väldigt lätta att göra. Det är en enkel instruktion. Du hugger allt här. Så det är lätt. Du får mycket pengar nu. Du får alla pengar nu. Det är lite grann som att gå till banken och tömma ditt konto. Du blir rik i fickan. Men sen är det tomt. Ja, det är väl ungefär där det slutar. Det är enkelt och det blir mycket pengar nu. Kan man inte göra som förr när man lämnar frötallar och stora tallar och det tuggar allt? Om man gör en fröträdställning, vi säger att det här är en tallplantering istället för en granplantering och så hugger du 80% kanske, då är det inget kalhygge men du är fortfarande ganska långt från en skog. Om man gör en skärmställning som du pratar om, det är egentligen lite som ett tvåstegs kalhygge. Fast det är aldrig helt kalt. Men för att det ska fungera för ekosystemet skog så behövs en kontinuerlig närvaro av både stora träd och olika träd och även död ved. Och en skärmställning, det stör den kontinuiteten. Just det. Alltså det. Om man börjar med din andra fråga, att granen bara tar över om man inte gör någonting. Alltså det är en vanlig uppfattning, men det stämmer inte. Och även om vi skulle komma till en situation där granen har tagit över så kan vi vara lugna för att det kommer en ny alfride eller det kommer en ny våg med granbarkborrar som reducerar granen igen och så börjar det om. Så det är alltid en förändring. Och sen pratar jag ju inte om att inte göra någonting alls. Utan när vi avverkar träd, vilket jag tycker vi ska göra, om du då hugger ner 2-3 större träd så blir det en lucka som är tillräckligt stor för att det ska komma upp annan föryngring än gran. Så då blir det en mosaik, en blandning där du har både gran och lövträd och tall. Så det. Och vad var den första frågan? Andra värden från skogen? Ja, om annars kan dra nytta av skogen, alltså medan det står och växer, ja. Så kan det med olika trädslagen bli producerat allt möjligt. Ja. Det finns ju hur mycket som helst värden från skogen. Sen handlar det om att kan de värdena flyttas över till skogsägarna. Till exempel att det finns bär att plocka i skogen. Att det finns svamp att plocka i skogen. Alltså det har ju stora värden. Men det är ju värden som, ja är du egen skogsägare och kan njuta av svampen så är det ju bra. Men det är ju att avverka virke är ju nästan det enda sättet tyvärr som du får pengar från skogen. Jag säger inte att det är det enda värdet från skogen. Men det har ju liksom blivit det sättet som skogsägare idag får pengar från skogen. Om du förstår vad jag menar. Jag säger inte, det finns många andra värden. Som ett ögonblick. Som det här med koldioxidinlagring till exempel. Det är ju en enorm ekosystemtjänst att skogen lagrar in kol. Men det är ingenting som skogsägare får betalt för idag. Om de skulle få betalt för det. Och om man till exempel då satte upp att skogsägare skulle kunna få ersättning för att en skog verkligen ska få bli en skog. Då skulle skogsägarna få pengar för resan dit. Men sen tror jag faktiskt också att vi behöver en skogsvårdslag som förbjuder skövling. Vilket vi inte har i Sverige idag. Vilket jag utifrån det jag har sett här på Åland inte har det här heller. Om man med skövling menar kalhyggen. Och att vi behöver skogar som är lika för platsen naturliga skogar. Jag undrar, har du något exempel, eller kan ge exempel på områden i Sverige där det här tillämpas? Jag undrar också, finns det uppgifter på hur stor andel av skogen där den här metoden tillämpas? Och finns det exempelområden någonstans här i närtrakten så att vi kan fara dit och se hur det här bedrivs i praktiken? Tack.
Det finns områden i Sverige som har börjat, men inte systematiskt som går att titta på än. Det är därför jag refererar till Lübeck, för det de gjorde när de ställde om skogsbruket, det var att först de gjorde en inventering, hur ser skogen ut då när de ställde om, vilka träd fanns det, hur många kubikmeter, vilken trädslagsfördelning. Sen la de ut en provyteinventering, alltså de la ut ett rutnät så att säga över skogen där man bara var 100 eller om det var 150 meter, så gjorde man en cirkel där man mätte in alla träd på ett område som var 250 kvadrat. Så man verkligen fick en bild av hur såg skogen ut då. Och i kombination med det så lät man bli att bedriva skogsbruk i 10%, så man liksom fick en referenspunkt. Så Lübeck är det område som är mest systematiskt har gjort den här omställningen, som kan visa på hur utvecklingen har blivit, både när det kommer till ekologi, till virkesproduktion och därmed ekonomi och så sociala värden. Och det saknas. Och det är någonting som jag ser är ett nästa steg för att en omställning verkligen ska komma till stånd. Det är att det behövs lokala visningsområden där man också samlar in exempel på, men vilka sätt fungerar på Åland? Hur mycket kan man hugga? Hur blir det när man gör så här? Hur gallrar vi? För överallt så frågar folk efter, ja men hur gör man? Vart kan jag åka och titta? Och det behöver komma till stånd. 2015 så grundade jag en stiftelse som heter Ecoforestry Foundation, som än så länge är en tanke, en vision. Men den stiftelsen är till för att hjälpa till med att etablera sådana här visningsområden. Och det har varit jätteintressant att få jobba med Åland till exempel. Att etablera visningsområden, man kan se, okej, hur ser de naturliga skogstyperna ut? Hur mycket ska man gallra? Hur ofta? Vad är måldiameter för de olika träden? Hur ser ekonomin ut? Var behöver man hjälpplantera? Var behöver man inte? Hur fungerar betestrycket? Behöver vi hänga in eller inte? Har vi för mycket rådjur eller för lite? Nej, för lite tror jag inte. Men, och så vidare. Så det är jätteviktigt det du frågar efter. Men jag har tyvärr inga bra områden att rekommendera det till. Förutom Lübeck då. Ja, jag skulle säga att för det första så är det här med rovdjur. Det är en otroligt konfliktladdad fråga, om man säger så. Men om vi tar bort människor ur ekvationen och bara tittar på ekosystemet och hur djuren fungerar, så har vargar en helt avgörande betydelse i vår del av världen. Just för att djuren ska röra på sig. Det finns en fantastisk film som bara är 4 minuter lång. Nästan så skulle jag kunna visa den. I alla fall, den heter Hur vargarna ändrade floderna i Yellowstone. Yellowstone är en nationalpark i Nordamerika där de hade utrotat vargen för 90 år sedan, och för 20 år sedan, om man minns rätt, så återimplanterade de vargen. Och det som hände när de hade återimplanterat vargen, det var att helt plötsligt så kunde inte längre hjortarna och älgarna stå och beta på samma ställe, utan de var tvungna att flytta på sig. Så helt plötsligt så började skogen grönska på ett helt annat sätt. När inte vargen finns, då får älgar och rådjur stå och mumsa till allt det goda i slut. När vargen finns så måste de röra på sig mer. Så man kan tycka vad man vill om vargen och alla dess aspekter, men den har en helt avgörande betydelse för att ekosystemet ska fungera. Och vad var din första fråga? Matproduktion. Ja, matproduktion. Precis, agroforestry. Så om den här pilen illustrerar liksom hur vi fram tills idag så har vi rört oss i den riktningen, och en lösningen för en hållbar framtid gör att vi ställer om både jord- och skogsbruk på ett sådant sätt så att naturen får mer plats även där vi producerar. Och längst bort på skalan har jag ritat där vi har minst påverkan, så en urskog där ska vi helst inte ha någon påverkan. Sen har vi då skogsbruk där vi kan bedriva så att vi har en ganska liten påverkan på ekosystemet. Och agroforestry för mig, ja men det är i gränslandet mellan skog och åker. Och är definitivt ett jätteintressant sätt där det kan ske en viss produktion. Men det är ju som en kombination mellan jordbruk och skogsbruk. Och det har definitivt sin nisch, men det är något annat än skogsbruk. Ja, frågan var, stämmer att Tyskland har förbjudit kalhyggen? Och svaret är ett enhälligt ja. Men vänta! Nu är det så här att Tyskland består av, jag tror det är 13 delstater om jag minns rätt. Så man har förbjudit kalhyggen på nationell nivå. Sen har man lämnat till varje delstat att definiera, vad är ett kalhygge?
Och då har vissa delstater sagt att ja, men vi kan kalhugga 3 hektar. Mindre än 3 hektar, det är inget kalhygge. Och andra delstater har sagt att ja, max 1/4 hektar. Sen är det mindre än 1/4 hektar, det är inget kalhygge. Och sen har andra sagt att ja, men om vi lämnar 10% av träden kvar, då är det inget kalhygge. Så ja, det stämmer att Tyskland har förbjudit kalhygge. Men de har inte definierat vad, hur ska det se ut. Så då går vi tillbaka till den här bilden. Vi kan bortse från texten. Det betyder att du kan bedriva ett inte kalhygge i ett plantage. Men det gör det ju inte till en skog med höga naturvärden. Så vi behöver definiera hur behöver skogsbruket se ut. Inte bara vad vi inte ska göra. För det sker liknande i Sverige. Att nej, men vi har inga kalhyggen alls. För ni ser att det står några träd kvar ute. 5 stycken på 1 hektar. Och det är inte kalt. Så nuvarande generaldirektör för Skogsstyrelsen i Sverige sa det i ett ganska ökänt uttalande för några år sedan. Att nej, vi har inga kalhyggen i Sverige. Det finns ju träd kvar. Så djävulen ligger i detaljerna. Så, du hade en fråga till mig i pausen som ni gärna får ta igen. Precis. Så frågan är, hur definierar man virkeskvalitet? Och den är väldigt bra fråga, relevant fråga. Så när jag tänker på virkeskvalitet, då tänker jag på det som går att använda till många saker. Så om du har en stam som är rak och kvistfri och som har haft en lagom tillväxt, då kan du använda den till nästan allting. Till möbelindustri, till golv, till att bygga hus. Och du kan göra pappersmassa och du kan elda upp den förstås. Det kan du göra av allting. Men för att ett träd ska få bra virkeskvalitet så behövs vissa förutsättningar. Vi kan titta på en bild som ligger någonstans åt det här hållet. Där. Den här bilden från den här bergsknallen i Sörmland. Om ni ser den här tallen här så är den ganska vacker och intressant om man ska måla av den. Men den är inte så intressant ur ett virkeskvalitetsperspektiv. Men man kan se den här grova grenen som växer ut åt det här hållet som idag är död. Att den är död idag, det beror på att det finns många andra träd runt omkring. Att den växte ut åt det hållet förut, det betyder att det fanns gott om plats då. Så kvalitet är ett resultat av struktur i skogen. Så när träden får växa upp lite lagom under lagom trängsel, som till exempel, jag vet inte tydligt det syns här, men den här tallen. Så har den en nästan kvistfri och rak stam och kvistarna fortsätter att dö här. Så nu är det väldigt mager mark så det kommer inte bli ett stort trä, men principen är de samma. Så småningom så kommer det bara vara gröna grenar här uppe och så får man en lång kvistfri bottenstock som har fått en långsam tillväxt. Och det där är precis motsatsen till hur träd växer upp på ett kalhygge. På ett kalhygge så har du obegränsat med ljus och väldigt gott om näring och väldigt gott om plats. Så det gör att träden växer fort när de är unga. Så du får en snabbväxt virke i ungdomen, vilket du inte vill ha. Du får stora grova grenar, vilket du inte vill ha. Så för att du ska få en fin virkeskvalitet, det får du när träden växer upp in i lagom med trängsel. Så genom att hugga på sånt sätt så att skogen hela tiden finns kvar så får vi möjlighet att återigen få ett kvalitetsvirke från skogen. Vilket vi tyvärr inte får från kalhyggesbruket. Var det ungefär åt det hållet som du tänkte på? Ja, du nickar. Ja, jag tänkte jag skulle säga någonting om det där med klimatkompensation förut. Pratas det någonting om klimatkompensation här? Ni nickar. Fungerar det inte? Är det bättre än inget? Och om man tittar på kol, så kol är universums fjärde vanligaste atomslag. Fjärde vanligaste grundämne. Allt levande består av kol. Träd består till hälften av rent kol. Vi människor består till 18% av kol. Alla djur, alla växter består av kol. Kolet på jorden, man kan dela in det i 4 stycken olika carbon pools, alltså i kolpooler, i kolförråd. Så om vi har jorden, vi kan rita den grön här. Så runt jorden i atmosfären så finns 850
miljarder gigaton kol. Så i luften vi andas, i atmosfären, så finns 850 miljarder ton kol. I träden och i ekosystemet på land, i rötterna i jorden, så finns nära fyra gånger så mycket. Det finns 3000 miljarder ton kol. I haven, där finns nära 40 gånger så mycket kol. Det finns 37 000 miljarder ton kol. Och i bergsgrunden och i fossil energi, där finns 75 miljoner miljarder ton kol. Så det är alltså 100 000 gånger mer kol nere i berggrunden än vad det finns uppe i atmosfären. Och tanken med klimatkompensation är att ja, men vi borrar upp lite kol och olja och så bildas det koldioxid när vi eldar det. Och sen planterar vi ett träd och så suger trädet in koldioxiden. Det är liksom, det är sant på ett sätt. Men det finns helt enkelt bokstavligt talat inte plats för allt kol som finns nere i berget upp i de levande ekosystemen. Och ekosystemen på land, där har kolet en kretslopp som ligger någonstans mellan ett par år och tusen år. Jag menar, ett grässtrå kan växa och vissna ner och förmultna, det tar ett år eller ett par år. Trädet tar någonstans mellan 100 år och 1000 år och blir verkligt stora och förmultna hela vägen. Så vi har liksom ett kretslopp för kolet som är någonstans mellan ett par upp till 1000 år i det gröna ekosystemet. För kolet som ligger i berget så är kretsloppet 100 miljoner år. Så det här med klimatkompensation, det är ingen långsiktig lösning, så kan man säga. Det fungerar, ja, det är bättre än ingenting, men det går inte att göra på lång sikt och det går inte att göra hållbart. Så det kan vara som en övergångslösning. Om de som använder fossil energi skulle betala till de som låter att restaurera skogen, ja, men det skulle vara en modell. Om vi samtidigt tar och ser till att när skogen är restaurerad så slutar vi använda fossil energi, och helst innan. Men ja, det var lite kort om klimatkompensation. Jag är arkitekt och i Sverige just nu så räknar White till exempel, den största arkitektkontoret, och andra också räknar koldioxidbiljetter på sina byggen. Och då så väger man upp utsläpparna under byggen, alltså alla maskiner, alla material och gånger med alltså koldioxidlagringen i tre byggnader. Okej. Okay. Och så väger man dem mot varandra och säger att man har ett klimatneutralt hus. Ja. När det då är koldioxid från biomassan man har tagit. Ja. Finns det något arbete för att motverka den här typen av greenwash? Ja. Ja, det är jättesvårt. Jag skulle säga att kunskap är det bästa motmedlet mot sånt där. Ska vi kalla det greenwash? Ungefär som på mjölkpaketen nu i Sverige så står 100% klimatkompenserat jordbruk. Det betyder att vi planterar några träd i Afrika för att kompensera att vi kör med traktor i Sverige lite förenklat. Men det är greenwash. Jag tror bara kunskap är det enda motmedlet faktiskt. Och det är som på de här muggarna så står PEFC. Det är det här certifieringssystemet för skogsindustrin. Men det är i princip rent greenwash. Det är som FSC i Sverige. Det räcker att du inte kalhugger 10% av arealen. Eller är det 5%? Ja, någonstans där. 5-10%. Då räknas du som hållbart skogsbruk. Så det är väldigt mycket vackra ord. Jag tror att vi i Sverige är bland de bästa i världen på att ha vackra mål och sen strunta i dem. Vi satte upp miljömål i Sverige 1999. Det var 16 miljömål, jättefina, de skulle vara uppnådda till 2020. Vet ni hur många vi lyckades nå i Sverige? Sverige som ändå är ett fantastiskt föregångsland. Hälften, jag tackar. Ett, så dåliga kan väl inte vara i Sverige. Några fler gissningar? Tre? Åtta?
Ja, tyvärr så är ett rätt, men hon är lite diskvalificerad. Det är min fru som... Det var ett miljömål vi nådde i Sverige. Och det var det här med förbättrat ozonlager. Och där fanns lösningen inom systemet. Problemet med ozonlagret var gaser som vi släppte ut som vi använde i kylanläggningar. Men det var någon som kom på att vi kunde helt enkelt byta ut till en annan gas som inte var skadlig för systemet. Så kunde vi fortsätta med kylskåp. Men för att nå de andra miljömålen, då hade det behövts verkliga förändringar. Till exempel levande skogar. Ja, men då kan vi inte göra kalhyggen och plantager. Då behöver vi ett nytt skogsbruk, men det har vi inte brytt oss om. Vi har skrivit på att vi ska skydda 17% av skogen i Sverige. Idag är 5-7% av skogen i Sverige har långsiktigt skydd. Men i teorin så vet vi vad vi ska göra. Vi bara låter bli att göra det. Om det är en generationsfråga? Tyvärr inte. Jag har mött 18-åringar som är precis lika. Så nej. Tyvärr. Jag tror det handlar mycket om en utbildningsfråga, en kulturfråga. Så vi behöver mer folkbildning och mer utbildning. Och sen hade det faktiskt varit bra också om vi hade lagar som gjorde att vi faktiskt rörde oss mot de målen vi har satt upp nationellt och internationellt. Men det har vi inte. Jag ska väl egentligen lämna politiken utanför det hela, men det är svårt. Vi har just haft val i Sverige och det var många på högerkanten som gick långt framåt. Och en av de stora valfrågorna var sänkta bensinpriser. Så det får vi nu i Sverige. Det känns ju muntert. Ja. Ja, alltså, jag har försökt i 10 år. Men man kan väl säga att min budget för att påverka politikerna, den är väl, vad har jag fått för böcker idag? Ja, men det är väl närmast kanske 100 euro. Men skämt åsido, vi har en marknadsföring från skogsindustrin på över 100 miljoner om året för att berätta hur bra det är med skogsbruket som vi redan har i Sverige. Så det är några partier i Sverige, ja, de mest gröna, Miljöpartiet, de har anammat det här skogsbruket i alla fall till del. Men de flesta politiker menar, de tror på industrin. Så vi har lite samma skogssituation idag som vi hade med cigaretter på 50-talet. Och då var marknadsföringen att cigaretter är bra för hälsan och läkare sa att det är ingen fara, ni kan fortsätta röka ett paket om dagen, det är bara lugnande. Så vi har lite samma situation. Så det finns så stora marknadsintressen för att fortsätta som vi gör. Och om vi då tittar på skogsindustrin är givetvis uppbyggd och anpassad för det skogsbruket som vi har bedrivit de senaste 50 åren. Förstås. Och för att de då ska fortsätta råvara till sin industri så behöver vi fortsätta med skogsbruket som vi har gjort det. Och det jag pratar om är en radikal förändring. Framförallt för skogsindustrin där vi kanske då behöver minska avverkningen med 70% tills skogen har vuxit till sig. Vilket ekonomiskt blir jättemycket för skogsindustrin. Inte lika mycket för skogsägarna eftersom om vi tar den här bilden igen. Liksom om en skogsägare att inte plantera, ja men det är till och med en besparing för skogsägarna. Så det blir lite plus. Pengar, det har varit ett dollartecken där. Så det blir pluspengar att inte plantera, att jobba med naturlig föryngring. Så det är liksom en positiv omställning för skogsägarna. Och att börja gallra på ett annat sätt och gallra mycket mindre. Ja, eftersom du inte får något vidare rotnetto från en gallring. Det ger inte så mycket pengar från en gallring. Så att börja gallra på ett annat sätt, det påverkar inte skogsägarnas ekonomi. Men däremot påverkar råvaruflödet till industrin. För 40% av all råvara, allt rundvirke i Sverige kommer från gallringar. Som inte är utformade för att vara det bästa möjliga för skogen och skogsägarna utan för att få ett stort uttag nu. Så det är helt enkelt, ja. Jag tänker på EU nu då. De har tagit fram en ny skogsbruksstrategi. De har gröna given med jättefint
fina mål, naturen först och så vidare. Får du lite hopp om det, eller? Vackra ord är alltid vackra. Jag vill se dem omsatta i praktiken, och det här kanske är ett jättebra initiativ. Jag tror på människan, och jag tror att vi har möjlighet att skapa en hållbar framtid. Och då behövs helhetsgrepp, och jag tror vi har möjlighet till det. Det är därför jag står här idag, annars hade jag gjort något annat. Det hade en fråga där bak. Andra nu. Jag tänkte bara höra, det finns ganska mycket kala ytor på Åland. Att vi där kanske en årsak kala mycket skulle till annan. Men när man har en stor yta och så har man det uppe som kommer inte där, så det tar gärna över. Finns det något sätt att liksom ändå aktivt bruka eller göra någonting, plantera? Alltså du sa att man ska titta på vad det är för sorts. Ja. Ja, man kan plantera olika saker. Men alltså, för det första, titta på, kommer det naturlig föryngring? Och om där det inte kommer naturlig föryngring, ja, men kanske är det så att du behöver plantera, hör och häpna, gran. Därför att gran är bra på att ta sig igenom gräset. Men att då tänka sig att granen är där för att bryta gräsmonokulturen och inte att det ska bli en granskog. Så att man sen alltid släpper fram lövträd eller andra trädslag istället för granen. Men det kan behövas åtgärder för att bryta den stora gräsmonokulturen som kan etableras efter ett kalhygge. Om det var svar på din fråga. Det kan ta lång tid, alltså på vissa fläckar. Gräs kan vara 5, 10, 20 år fläckvis. Men ofta så brukar det komma upp några grupper med björk och asp och ibland tall. Och det beror på marktyp och så vidare. Men det kan ta väldigt lång tid om man inte gör något. Jag har en fråga här framme. Jag tänker på det här. Vänta lite. Den här Savory. Just det, Alan Savory. Mm. Just det. Inte har rovdjur, men man markerar hur djuren ska röra sig med rovdjur. Då har man ju lyckats återskapa naturskog i Afrika och Sydamerika och USA också. En del i Europa också, men det här känns att det kommer lika långt. Nej, jag känner inte till någonting om det i vår del av världen. Nej. Det skulle vara jätteintressant att titta på. Då kan man bryta just gräs. Ja. Just det. Ja. Ja. Hur är det med palmoljan och de stora skogarna i Brasilien? Det är lokalhuggen planterar åkrar med palmoljeträd. Ja. Ja, det blir väldigt mycket palmolja av det. Vad tänkte du på med? Jag tänkte om de byter bensinen mot palmolja. Ja. Eller socker och sånt. Ja. Alltså vad det handlar om är att vi. Den här bilden är det jag vill åt. Var är den någonstans? Där, precis. Ja, men om vi säger palmolja, den kanske hör hemma någonstans här, att vi har monokultur. Och det är det som är det grundläggande problemet, att vi har för stora områden med monokultur på jorden idag. Och vi behöver vissa områden med monokultur, till exempel där vi odlar potatis. Det är svårt att göra i en blandskog och odla potatis. Så potatis. Det blir inga chips då, precis. Så det, jag är för chips, det vill jag ha sagt. Så vi kan inte odla palmolja för att ersätta bensin, för det räcker inte. Så där är inte lösningen. Det var en lite avstickare. Det hade varit fantastiskt med några visningsskogar här på Åland där man kunde titta hur man verkligen kan göra, hur man rent konkret gör på sådana områden där det är gräs. Och börja titta och samla in exempel. Jag tror det är sådana saker som behövs, som är lokalt förankrade. Ja. Vi har en fin skog där vi tog te, smitten mot Åland, chipsfabriken.
Jaha. Stora, grova, tyska timmertallar. Okej. Okay. Ja. Skulle man kunna ge skogsägaren mer betalt för primare virke? Det tycker jag hade varit jättebra om vi kunde få mer betalt för virkeskvalitet. Jag vet inte hur det är här, men jag gissar att utvecklingen är liknande som i Sverige. Att det, går, man får, det är svårare och svårare att få bra betalt för timmerkvalitet. Utan det blir mer allt över ett. Jo, jag frågar så här enkelt. Är det de här två sakerna att som man måste inse att ska vara värdefulla eller värdefullare att lagra in koldioxid och att få och utöka biologisk mångfald, att bevara och utöka? Är det det som ska vara huvudsaken för att göra skogen så värdefull? Utan man måste få någonting för det. Och de två, så att man får det då och inser, om man kan inse det, att det är så värdefullt för oss globalt. Ja. Då blir det lite bra, eller vad tänker du? Ja, och eller annorlunda utformat att skogsbruket behöver bedrivas så att vi bygger upp kolelagren. Och att vi är rädda om den biologiska mångfalden. Att det behöver liksom utgöra fundamentet för skogsbruk. Ja. Ja, så skulle man kunna förenkla det. Och sen när man har velat komma till någon slags skogsbruksbestånd, då kan man plocka ut också. Ja. Ja, precis. Och fram tills du har kommit hit så kan vi också plocka ut virke, fast lite mindre. Så det är liksom en omställningsresa. Och då måste det bli värdefullt. Då måste det bli värdefullt och så behöver kunskap komma ut. Så och om vi tänker oss så här, ett drömscenario. Och om vi tar Åland som idealbild. Vi etablerar ett par stycken visningsområden här på Åland. Hur man kan göra här. Vad finns det för naturliga skogstyper? Vad betyder det för det åländska skogsbruket? Hur många uttag kan vi ha? Hur mycket kubikmeter per hektar? Hur ofta ska vi gallra? Plus att man har ett sådant här ersättningssystem. Där skogsägarna får del av till exempel koldioxidskatten. Ja, men då skulle det helt plötsligt kunna ställa om det åländska skogsbruket på bara några år, så skulle vi kunna ta ut en ny riktning. Sen skulle era barnbarn kunna ha fantastiska skogar och återigen kunna skörda kanske lika mycket timmer som vi gör idag, fast på ett helt annat hållbart sätt. Så, ja. Pratas om vad som är värdefullt här. Mm. Man kan ju vända på det också och se att det är kostsamt med saker och ting. Om vi släpper ut koldioxid så att vi får en klimatförändring, så får vi mer stormar och mer bränder. Ja. Det blir en kostnad. Ja. Så om man skulle vara riktigt revolutionär så kanske man skulle begära med lagar och annat att man skulle bära sina egna kostnader. Ja. Så att man då får betala för att göra ett kalhygge till exempel, så att det orsakar kostnaden. Då blir ju inte en kolkompensation till någon som inte kalhygger en kostnad för samhället. Ja, det är ju... För då har ju samhället tjänat in den kostnadsökningen, man har sluppit kostnadsökningen. Ja. Så att det... det är väldigt sällan i dagens samhälle som verksamheten betalar vad de kostar att genomföra. Ja. Det är ändå till att vi har det som vi har det. Ja, det ligger nog en hel del i det. Sen hur vi ska få till lösningar och de politiska delarna, de lämnar jag gärna över till någon annan, för de är så komplexa och konfliktfyllda. Men vi behöver liksom ordentliga ramar, för inom vilka ramar vill vi att skogsbruket ska bedrivas? Vill vi nå miljömålen? Vill vi nå de globala hållbarhetsmålen? Ja, men då behöver vi en annan typ av skogsbruk än vad vi har idag. Det är så långt det är klart, ja. Jag tänkte att vi kan ge något tips. Du pratade om att så mycket av skogsbruket stämmer ut i Östersjön. Och allt Ålands skogsbruk borde påverka våra näringar. Ja. Finns det några bra studier eller rapporter? För jag vet, är det inte någon sån här rapsmiljöplan som tas fram just här och nu på Åland? Jag vet inte hur stor utsträckning skogsbruk finns där. Så
som någonting som påverkar så pass negativt så som du uttryckte, men det borde ju finnas någon slags forskning på det. Ja, jag vet att det finns en del svensk forskning och jag kan gärna dela den. Ålandsbanken på Åland har ju det här Östersjöfonden. Okej, okay. Ja. Det gäller skogsbruk och åkermark och allt som rinner ut. Att de ska göra bredare sådana här gator som inte allt konstgödsel och så vidare rinner ut i utfallsviken. Just det, ja. Och det står ju alla skyltfönster på Ålandsbanken till exempel. Just det. Ja. Yes, om man skulle starta liksom nu en så här visningsskog, hur länge tar det innan man kan se, liksom, läsa upp något ur det? Alltså jag tror ju så här att om man startar en visningsskog, vi pratar ju 50 och 100 år, men jag är helt säker på att vi kan åka omkring och hitta exempel som är tydliga på olika ställen runt om på Åland. Så att genom att samla in exempel från olika delar på Åland så är jag säker på att på ett år eller två så kan man ha, om inte allt samlat på en plats, så i alla fall platser att hänvisa till. Att här kan man se att det fungerar. Så det går att, det går fort att leta rätt på. Och sen får man ha det långsiktiga som löper parallellt. Men det skulle gå fort. Bara som en sån sak som den där trevliga tallen jag stötte på igår som var så här stor. Det är liksom en ögonöppnare för många att oj, kan vi få så stora tallar här? Ja, jag önskar att jag hade kunnat komma med sådana bara enkla, raka svar. Att nu gör vi så här och så blir allting bra. Men mitt våld med att beskriva grundprinciperna som hänger ihop med vad är det som gör att så mycket skog blåser ner. Och en siffra som jag fick kommentera att jag inte sa, det var att det blåser ner 75 miljoner kubik i stormen Gudrun. Det är svårt, det är en ganska abstrakt siffra. Men hur mycket blir det om man lastar det på virkes... på sådana här långtradare med bil och släp. Och så kör man upp det på en karavan på motorvägen. Där de, ja, man ska ju ligga på 80 meter ifrån varandra. Hur långt sträcker sig den karavanen om det är fullt med 75 miljoner kubik? Är det någon som har en gissning? Ja. Haparanda till Ystad två gånger. Två gånger Haparanda till Ystad. Fler gissningar. Kom igen. Halvvägs runt jorden. Halvvägs runt jorden. Ja, men nu börjar det arta sig. Svaret är faktiskt fyra varv runt jorden. Så mycket blåste ner på en natt med stormen Gudrun. Och så skyller man då på stormarna. Men det var inte stormen som var grundproblemet. Utan det är att vi hade i södra Sverige blivit ut blandskogar till granplanteringar. Det är samma sak nu i granbarkborren. Nu skyller man sig med att det är granbarkborren ett stort problem i Sverige. Men det är inte granbarkborren som är problemet. Den har funnits i årmiljoner. Det som däremot är nytt att vi har monokulturer av gran som blev väldigt stressade den torra sommaren som var 2018. Så då fick granbarkborren fäste och så var det ett veritabelt dukat smörgåsbord för granbarkborrar. Men problemet är inte granbarkborren utan återigen att det är vi som har förändrat skog till planteringar. Men jag tror på människan att vi kan ta ut en ny riktning för i det här fallet skogsbruket. Yes, en fråga till. Jag var för några år sedan och tittade på den stora skogsbranden i väster om Sala. Ja. Och där skulle de få Europas största lövskogsområde. Ja. Så det fanns ju möjligheter med skogsstäderna där också på det viset. Ja. Det är det. Okej. Okay. Ja, jag tänker att vi... Är det någon fråga till? Ska vi ta sista frågan? Så har vi avrunda sen. En till där framme. Okej, två frågor. Ja. Nu har du ju visat ekonomiskt bara med plantering i det enda vi har fått sett. Ja. Men hur har du tänkt ekonomin att driva skogsbruk i den här skogen då, som vi strävar att gå? Och du sa här också att allt över 45 cm lönar sig bättre att hugga manuellt. Och vad grundar du det på? Ska vi göra det manuellt i framtiden eller ska det vara maskiner som sköter om de här skogarna? Ja, jag önskar verkligen att jag hade haft ett par timmar att bara gå in på ekonomi. För det är så komplext. Jag skulle kunna dra fram Excel-ark, men det blir så...
det blir så insnöat. Men vad jag grundar det på att det blir, jag säger inte att det blir billigare, men att det kostar inte mer att avverka med motorsåg när det är grova träd. Men det är bara om du tittar på vad kostar en man i timmen, hur mycket kan du avverka på timmen när träden är så stora som 45 cm eller större. Det är där, så det kan du fråga ditt skogsbolag, liksom, vad är avverkningskostnaden per kubikmeter? Så den är lätt att kolla upp. Men vad det gäller annars, egentligen det enda jag visar med den där uträkningen med hur dålig investering det är att lägga i ett plantage. Det visar egentligen inte hur mycket bättre eller sämre Lübeck-modellen är. Utan lönsamheten i Lübeck-modellen kommer sig från att du jobbar med naturlig föryngring, vilket gör att du slipper investeringskostnaden. Och nummer två, att du kan skörda tillväxten, du får högre andel timmer överlag. Och sen hur mycket som växer per hektar, ja, men det beror på vilken mark du har. Och sen hur mycket du får betalt för kubikmeter, ja, det beror på hur är virkeskvaliteten och vad är det för träslag. Och kan du få avsättning för trädslagen. Så det är väldigt komplexa beräkningar att göra. Så om man tittar på Lübeck och återigen, det skogschefen gör där varje höst, det är att han ringer till skogsindustrin och frågar hur är priserna i år, vilket är välbetalt. För det går mode i allting, även i träd. Så de välbetalda trädslagen, då får han 1000 euro per kubikmeter. För det kan vara körsbär eller det kan vara bra kvalitet på ek eller exceptionell kvalitet på ek ska jag säga. Och ask. Och granen kanske ligger på 80 eller 90 euro per kubikmeter. Så att vara skogsägare är ju, att få lönsamhet i skogsbruket är ju mycket mer än att bara odla fram träd. Det är också att hitta rätt köpare för träden. Jag vet inte hur det här är på Åland, men jag vet att i Sverige så är det jättesvårt att hitta bra köpare för bra kvalitet. Så det blir ofta att bra träd hamnar i högen för energived. Så där kan ligga körsbär och rönn och där kan ligga ek. Så det är liksom, det är en omställning som behöver ske på väldigt många fronter, tyvärr. Så, jag vet inte om jag svarar på din fråga, men det är i alla fall en ansats. Tack. Ja, där. Alltså jag undrar att vi har jättemycket att sprida i ett torp. Ja. Alltså hur föreslår du att man lägger grunden nu för en Lübeck-modell? Nummer ett är att kartlägga hur ser naturliga skogar ut på Åland på de olika marktyperna. Och sen helt enkelt ha det som förebild för de olika områdena. Så när du har områden som är angripna av granbarkborre, se till då att den föryngringen som kommer sen, om den inte kommer naturligt, så får man plantera. Så att man inte anlägger nya granplantager istället. Så det handlar om att ta ut en ny riktning för skogsbruket där du har den lokala naturliga skogstypen som förebild. Och sen vad det betyder, ja, det är någonting att ta fram. Som till exempel den ekografen jag visar som är i alla fall i närheten. Men den behöver anpassas för Åland. Ja, klykgran på Åland faller. Klykgran, ja. Just det. Okej. Ja. Jag skulle säga, om det är någon som är intresserad så finns några exemplar kvar av min bok. Den ligger där borta, det är 30 euro får man betala till mig om man vill ha. Och annars så jag hoppas jag har lämnat lite inspiration och lite insikt när det kommer till... Vänta lite, en fråga. Ja, adressen till din hemsida. Ja, precis. Den här boken, den finns också som pdf och adressen är konstenatt.se. www, jag skriver den här, konstenatt, kan nästan läsa vad som står, .se. Där kan man läsa mer och man kan hitta boken och så vidare. Så ja, tackar för alla bra frågor och tackar för uppmärksamheten. Thank you.